vad betyder maskinen för dig? Alltså, jag älskar maskinen. Och det bästa med maskinen, konsert, är jag känner alla här, de behöver inte kunna textraderna. Det är bara liksom att dansa, man kan verkligen släppa loss. Liksom, det handlar inte om att alltid ha älskat maskinen, det handlar om att bara älska maskinen. Vi två var här sen 9 igår, klockan 9. Ja. Och Frej la upp en bild på oss, när vi satt där längst fram. Så var han här? Vet, nej, men han tog en bild från henne. Och han la ut den på sin Instagram. Ja. Så han kommer ju se att vi står där. Och han följer mig. Han följer både oss två på Instagram också. Så han kommer ju se oss. Men gud, har du hånglat med Frej? Nej. Åh gud, de beskriver allt så bra tycker jag. Man känner igen sig i deras texter. Jag har förstått när jag har pratat med fansen. Ja. Så är texterna väldigt liksom viktiga. Det är så jävla fett att höra. För det tycker jag är liksom, den biten är, den är så liten många gånger. Ja. För de som lyssnar på musiken. Men när det finns en stor skara människor som har väldigt mycket till övers för texterna, då är det, gör mig så jävla glad alltså. Vi är ju den sista generationen som kan alla rim på allting. Ni har ju då fått en del starka reaktioner på era texter. Vad är det konstigaste ni har fått höra? Polisanmälningar. En handfull polisanmälningar har vi fått för våra texter. Och det är bara ord. Ja, men det är som skräckfilm ibland det där. Alltså bara för att någon mördar någon i en skräckfilm så betyder inte det att man måste polisanmäla skräckfilmen liksom. Har det någon gång hänt att ni har censurerat er själva? Ja, framförallt i början tills man insåg just det där att okej, om jag slår jag an på det här, då kommer det här bli mycket större och mycket bättre än om jag censurerar mig själv liksom. Det är liksom så, den känslan man har i bröstet av hur jobbigt det är att släppa ifrån sig någonting. Det är så stor låten kommer bli. Får ni upplopp för i maskinen som ni inte kan göra något av i era andra projekt? Men här har vi liksom en energi som liksom bara... Jag vet inte, det var ju lite... Vi hade ju CD-projekt innan. Och sen så när vi startade maskinen så blev det ett huvudprojekt som var liksom dansmusik. Som fick folk att röra sig på ett helt grymt sätt liksom. Och så det är liksom, om en står här och en står här så har man en liten zon där man får mötas i mitten och göra jävligt fet konst som båda kan stå för. Finns det något genomgående tema i det ni skriver? Det är ju antingen väldigt känslosamt eller väldigt smutsigt liksom. Det var ju väldigt mycket så här stök till en början. Och sen så fick man kanske lite nog av det textmässigt. Och bara, okej, vi måste hitta någon nerv. Bara, vi pratar om någonting som man aldrig skulle våga släppa. Mm. Ja, så bara, okej. Okay. Börjar man skriva så bara... Du är alla som inte dansar i våldtäkt. Nej, senare. Till exempel en sån grej. Den gick för sig också, men liksom... Ja, men den var ju det första. Och det var så här, det var inte det här kan alls vi släppa, klart att vi liksom skulle släppa den. Det var någon snubbe som tjatade rätt mycket och bara... Det här kan bli sån hit. Det var en sån jävla hit. Och vi bara, men vad fan, vi har våra vanliga projekt. Om vi men så släppte vi den och det var ju tur. Men sen även Kärlek vid sista ögonkastet och bara prata om den här specifika personen. Bara, shit, det kan jag inte göra så här. Shit, vi har med det som ett extra spår så bara... Det slutade som en singel liksom. Det gick för fort, vi vände platt. Från ett sånt förhållande tar det lång tid att tända av. Det bästa sex jag haft i hela mitt liv. Jag nästan skäms över att säga det högt. Ibland så skippar vi snacket, vi bara vet vad vi vill. Det kändes nästan överflödigt att använda rösten, okej. Fy fan vad sjukt att man kan känna sån passion. Vi åt och drack och grät och vi skrattade och vi kom ihop. Som bästa vänner som har tagit det till nästa level. Där vi bara hoppades men fick se vad som hände, baby. För hon har bäst försök att övertöva dig. För hon har bäst försök att övertöva dig.
Du, alltså du kedjar ju fast min kompis David Helenius för några veckor sedan. Vad hände där? Jag fattar inte hur det gick till. Men de lyckades få upp de här handbojarna på kanske under 10 minuter liksom. De tog en paus som inte var planerad i presskonferensen. Shit. Nej, det var starkt. Eran show här ute är ju alltså så jävla full av energi. Hur lyckas ni hålla uppe liksom energin? Men det är det här liksom, vi gör 12 gig i sommar. Vi gör bara de 12 stora spelningarna som finns att göra liksom. Och då finns det jävligt mycket energi och det finns mycket kärlek att ge. Ja, men det finns mycket kärlek och energi att samla in för de här gigen. Och sen är det så feta låter. Det är så feta låter. Jag är så peppad så jag får dö. En kontrollfråga bara. Ja. Har någon av er stulit en rymddräkt? Upp med en hand. Alltså jag kommer ihåg den morgonen. Jag bara, vad fan är det här? Fred, har du stulit Christer Fuglesangs rymddräkt? Jag bara, fuck vad det är Christer Fuglesang. Så går jag ut. Och så är det en rymddräkt som är sandeslagen. Jag bara, böjer mig ner bara. Fan, det är en signatur på den där. Men så var det den andra som var den... Så vi klarade oss, men fan förlåt, jag måste verkligen be om ursäkt om det. Jag fan hade det, sån jävla ångest för att jag hade... Det är jo men fan, åh, att jag kunde ta sönder Christers dräkt.